Hallå? Johnny? Ja, jag försöker ju ringa Johnny för han ska ju bada utomhus idag. Han förlorade ju challengen i förra videon. Bada för Johnny. Hallå? Hallå. Vart är du? Jag är hemma. Kommer du eller? Jag ligger dålig, jag har typ spytt halva natten och åker magen. Det låter som att du åker bil, Johnny. Nej, jag är dålig. Det låter som en bil i bakgrunden. Ja, men jag bor ju nära vägen, vet du. Oh, men det hörs ju för fan inte in från vägen i huset. Ja, men jag har fönstret öppna för jag har spytt så mycket som att vill luft. Jag tror inte på dig, Johnny. Jag tror att du ljuger, om jag ska vara ärlig. Nästa gång, det säger till så jag vet. Nästa vlogg, då kommer du att bada. Och det svär du till tittarna här att du kommer bada nästa vlogg. Jag kommer bada nästa gång. Ja, då är Rasmus vittne. Yes. Hej, hej. Ja, välkomna tillbaka. Tyvärr blir det inget bad med Johnny idag. Vart ska du någonstans? Du kommer ju för att vara med på kameran. I alla fall, Rasmus är bakom kameran. Tjä. Tror du han är sjuk? Nej. Fan. Johnny säger att han är magsjuk. Att han inte kan bada idag. Tror vi att Johnny talar sanning? Du tror att han är magsjuk? Nej. Nej. Tror du att det är för att han inte vill bada? Mm. Kommer han få bada ändå? Mm. Ja, kommentera nedan här, för annars kommer han hålla på så här. Nästa gång så är det ju någon corona. Han kommer aldrig komma till oss mer. Vi kommer inte se honom igen. Oj, nej! Vad gör du? Ajabaja! Ja, ajabaja! Ja, det där var inte snällt. Nej, det där var inte snällt. Så får man inte göra. Hörde, så får vi inte göra. Ser du att hon varit ledsen nu? Vet du varför han kastade den? Okej, berätta. Tycker om dig. Inte för att han tyckte om dig, tror jag inte. Men jag tror att han är så pass liten att han inte förstår. Han vill inte vara elak. Vi går. Utvisning. Ja, det där är på riktigt utvisning. Egentligen skulle det varit ett matchstraff. Jag vet inte ens vad det där kallas. Okej, två minuter då. Två minuter. Det är ett par flaskor faktiskt. Ja, halvfulla också. Ja. Den här ska inte vara kvar. Hörrni, var lite lugna nu. Annars får ni göra upp i YouTube-boxning. Och då kommer jag sälja biljetter också. I alla fall, idag ska faktiskt Luna Bell få raka och färga mitt hår. Där kommer du. För jag har bestämt mig nu om ungefär... Han drar din snopp. Tack. Tack så mycket. Tack. Igår är det faktiskt sant. Hunden bet honom i ollonet. Och idag drar barnen i snoppen. Det är faktiskt helt sjukt. Vad är det, Kiko? Ska du ha ett salladshuvud? Ge den till mamma. Nej, jag är inte din mamma. Tillbaka till... jag skulle berätta någonting jag bestämt mig för att göra. Jag ska göra en hårtransplantation. Det låter jättebrutalt. Det är jävligt brutalt här. Jag är livrädd om 2 veckor. Och då tänker ni bara, alltså, du har lite för mycket hår kvar för att göra något sånt. Och det kanske jag har. Men om några år så kommer inte det här buskaget att grönska lika mycket längre. Så då tänker jag att jag gör det innan jag tappar håret. Att jag fyller på. För då kanske inte jag ens behöver tappa hår. Aha, vad ska du ha nu då? Ge den till mamma. Så, vandra vidare. Nej, men jag är livrädd. Jag har ju varit på en sån här konsultation där. Och det var ju som Rasmus sa. Ett 100-tal sprutor i bakhuvudet tills man typ är bedövad. Benäsås. Så, vandra vidare. Ej, så jag är skitnervös, men jag känner ändå. Jag kommer tacka mig själv när det är gjort. Men den här läkningsprocessen,
sitta upp och sova i 10 dagar utan att röra dig typ. Nej, så idag ska vi ha något kul med mitt hår. I och med att det är det sista jag har när jag gör den operationen. Så de ska få raka av mitt hår idag. Jag har blekt ner det typ så att det är vitt. Och sen ska de få lägga i så många färger de vill lite överallt. Jag hittade ju faktiskt en bild på en person som hade massa färger. Och det ser ju jävligt coolt ut, men sen inser jag att mitt hår kommer inte att se ut sådär. Det är ingen idé att ha förhoppning. Nej, men det ska ju ändå bort om 2 veckor, så då kan man få göra något roligt med det. Till mamma. Vandra vidare. Och du ska inte ha ananasen, eller? Har du sagt förlåt för att du bet honom i ollonet för det första? Nej, jag har inte. Har du pratat sen dess? Nej. Du bet ju honom i ollonet igår. Han skjuter. Ja. Varför? Du vet inte. Kommer du göra om det? Det kommer han troligtvis göra. Ja, nej, då har vi inte. Vi har oklara affärer. Okej, familjen. Då samlas vi runt rakapparaten. Okej, Miljen. Jätte! Vad satte du så stort spelet i kall? Du tar barnen och jag plockar upp, eller så tar jag barnen och du plockar upp? Jag tar barnen. Mm. Okej, barn. Ska vi få se på en häftig grej. Alltså... Rakapparat. Har du sett en sån här förut? Ja. Har du sett en sån? Gör den här. Vad sa du att det var? Rak och pa. Rak och pa? Men du hade sett en sån här förut. Var kom det sens? Ja, du sa att du hade sett en sån här där ute. Vem har haft en sån här ute? Giggo. Har Giggo haft en sån här utomhus? Växte näsan på det, tror jag. Har du sminkat henne? Ja. Oj. Vad mycket smink. Hon måste... Och är hon fin? Hon är jättefin. Kan du göra att få mig någon dag? Ska jag sminka dig någon dag? Ja. Ser lite ut som Avatar. Nej. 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 Vill du raka av mitt hår nu? Kolla, nu åker den. Det är så här voice activate. Aktivera. Den kanske måste vara i laddgrejen. Fast den är ju på. Ska man hålla inne en knapp? Vad du inte igång den? Vi kommer att få igång den. Vad är det där? Det är papper här i. Den kanske man måste ta bort. Nobelpriset till Joakim Lundell. Ska jag göra? Ska du testa? Nej. Oj, Lidia, kära. Varsågod. Lossnar det mycket då? Ja, det är bra. Det ser ut som Gandalf får. Det ser ut som om man fått en kanin. Det börjar se riktigt dåligt ut. Den ser ju värre ut än vad Johnny gjorde nu, eller hur? Fan! Det här funkar inte så bra. Nej, nu räcker det. Man får se helikopterplattan här nu. Nej, får se vad ni gör med året. Det här känns inte bra. Vad fan, hela lunken är kvar. Ge mig den där rackaren. Jag tror att det var mycket skickare där. Det här börjar ju se katastrof ut alltså. Alltså, herregud. Jag tror det räcker då. Tror det räcker? Ja. Jag kan säga direkt att den här bilden jag hade i huvudet av regnbågshår kanske inte kommer bli riktigt bra. Sofie? Vart? På golvet. Ja, när Olivia körde, då fick jag ju sitta på puffen. Exakt, men... Jag vill ha tillbaka Olivia! Nej, du ska inte tillbaka! Han vill ha tillbaka dig, men du får inte.
Pälsen? Lune sa den. Vi ska färga pappas hår. Ja, pälsen. Ja, pälsen. Kolla. Innan vi börjar ska jag bara förklara lite vad jag ska göra. Inte göra med mitt hår nu, men sen. Mm. Jag ska ju då sätta i 2500 nya hårsäckar. Mm. Mestadels här. Bak nu kanske det syns lite. Jag är ju tunnårig här uppe. Inte jätte illa, men om... Ja, men du är aldrig positiv mot mig. Det, jag måste ju vara ärlig. Ja, okej, det är illa då. Men det kommer bli framförallt illa om ett par år. Så det är bättre att göra det nu. Och sen vill jag ta lite på vikarna. Bara lite. De sa ju du inte var så farliga. Nej, de är inte så farliga. Om några månader kommer jag mer hår än dig. Jag kommer ha rena ogräset. Jag kommer fullt upp och behöva liksom ta bort det för att det är så mycket. Ska vi inte ta någon jätteljus rosa till att börja med? Men det fanns inte. Sockervadsrosa. Det fanns inte. Jag tycker det här ser jättefint. Mm. Ja, men då kör vi den. Jag litar på dig. Tycker du det var fint? Jag tycker den var jättefin. Så. Mm. Där. Mm. Kletar lite i pappas hår. För blir det alla färger på... Om vi, och... Jo. Ja, vi ska. om vi bara vänta. Mm. Men du tar ju en färg här, en färg här, en färg här. Ja, lite blaffer. Ja. Kör, Linus. Kör. Kör. Vänta lite. Nej, kör bara Linus. Om vi väntar lite, en sekund bara. Kör Linus. Kör, du får Linus. Tycker du att jag blir fin, pappa? Jag vet faktiskt inte, jag har inte sett något. Men jag är säker på att när du gör det så kommer det vara jättefint. Jag blir en pinkare, tycker du det? Jag tycker du valde en jättefin färg, älskling. Gillar du blå? Blå tycker jag är ganska fint. Detta är blå. Skulle ha haft lite mer penslar. Vart vill du ha den? Pappa, var vill du ha den? Kanske här. Mm. Ja. Då kör du här på honom. Bra, älskling. Det är jättefint. Mm. Har du sett länge att pappa saknar hår på huvudet? Då har du inte. Men du har sett lite ibland att pappa... Mm. Och vart är det då? Du ser. Där ja. Rakt på helikopterplatsen pekar. Det var det. Den där vet inte jag om jag vill ha i huvudet. Det ser ut som rost. Okej, okay. Då tar vi den andra. Varför får jag känslan av att det här inte kommer bli så där jättebra? Det här kommer bli skitsnyggt. Måla inte i ansiktet, inte i dina ögon. Nej, det vill jag helst inte. Inte på ditt ansikte heller. Nej. Då kommer du bli ett pake. Ja, kanske det. Hej pappa. Hej Luna. Det är fin grej du har på huvudet. Tack så mycket. Det är fina grejer du har på huvudet. Tack så försöker mycket. Du distrahera honom nu? Kan du säga ärligt, har du blivit äcklad av flintan? Nej. Men du har sett den? Ja. Varför har ingen sagt någonting till mig då? Blå. För det är bara du som bryr dig. Jävlar vad mörkt den var. Vad är det där? Alltså den här var typ svart. Ja men sluta då. Jävlar. Jo men varför fortsätter du då? För att det var typ majs. Nej men sluta. Det var en svart flik. Jag fick inte ont en tid. Nej, det gjorde inte pappa heller. Kolla, nu blir det som flames här. Det verkar som flames. Pappa, får jag måla mig? Ja, men eldflames. Lite eldflames. Ja. Ja, det här blir riktigt skabbigt. Skabbigt, eller så har du? Nej. Har du skabbigt? Nej. Magiskt. Magiskt. Wow! Jävlar, det ser ut som en flagga bara. Jag är fin, pappa. Det är fint. Nu får man säga wow! Snyggt, va? Mm. Det var väldigt fula färger, måste jag säga. Det var typ som att man har tagit alla de här färgerna man tänker är vackra. Mm. Och sen gjort dem jättefula. Det här vet inte jag vad det är ens. Det var fruktansvärda färger. Då väntar jag lite innan jag sköljer ur. Mm. Sen drar jag på mig fet outfit och sen bara rockar det här jävla håret. Inte mitt hår. Nej, jag ska rocka mitt hår. Rocka alltså. Wow. Rocka rockring.
Vad är han? Han är nu. Vad är det? Vad gör du? Stella? Se som världskartan. Bra jobbat! High five! Bra jobbat! Ja, ett positivt ord förutom skratten. Vad tyckte du? Det är ju alltså de fulaste färgerna man kan tänka sig. Mm. Det är riktigt fula färger. Och sen blev det så jävla coolt tillsammans. Då är nog världens mest röda kinder nu. Ja, då har vi gjort det. Grymt jobbat. Mm. Kul. Ja, då åker jag ändå av när jag ska göra hårtransplantationen. Men det är ett tag kvar. 2 veckor ungefär. Mm. Men vi syns i nästa video och då ska fasa Johnny bada i alla fall. Ja, det ska han. Det ska han. Så får du ha det bäst så länge.